Hej! Jag tänkte att vi skulle prata om faktorisering av uttryck. Och för att göra det kan vi först prata om faktorisering. Och då om vi tar ett exempel, 24, så innebär att faktorisering då att vi delar upp ett tal i två eller flera multiplikationer. Och talet 24 kan vi dela upp i till exempel 4 gånger 6. Då har vi faktoriserat talet 24. Om vi vill gå ett steg längre och primtalsfaktorisera talet 24, så är varken 4 eller 6 primtal, då primtal är tal som endast går att dela jämnt med sig själva och 1. Och 4 kan vi byta ut mot 2 gånger 2 och 6 kan vi byta ut mot 2 gånger 3. Alltså primtalsfaktoriseringen av talet 24 är 2 gånger 2 gånger 2 gånger 3. När vi sedan ska faktorisera uttryck så är det bra att ha koll på följande. Det är bra att ha koll på multiplikationstabellen. Det är bra att ha koll på att x upp till 3 är samma sak som x gånger x gånger x. X upp till 4 är samma sak som x gånger x gånger x gånger x. Man bör också veta att xy är samma sak som x gånger y. Men det vet ju ni. Om vi tar det första exemplet, 16x upp till 2 minus 12x, så ser vi här att vi har x i bägge termerna. Här har vi x och här har vi x upp till 2. Det innebär att vi kan bryta ut x. Och bryta ut innebär att man lägger det utanför en parentes. Det här är samma sak som bakvänd förenkling kan vi säga. Och om vi bryter ut x1, så det som blir kvar i första termen är 16x med en exponent mindre minus 12. Slutparentes. Men både 12 och 16 återfinns i 4:s tabell, så vi kan också bryta ut en 4. Och då får vi 4x parentes 4x blir kvar minus 3, va? Och jag vill återigen säga att det här är samma sak som bakvänd förenkling. Så om vi multiplicerar tillbaks 4x så kommer vi få tillbaks det här uttrycket vi hade från början. Alltså 4x gånger 4x, ja, det är 16x upp till 2. Och 4x gånger minus 3 är minus 12x. Andra exemplet här. 18x upp till 3 plus 24x upp till 2 minus 30xy. Ja, då ser vi att vi har x i alla termer. Så vi kan börja med att byta ut x. 18. Får vi bara x upp till 2 kvar. Plus 24x, va? Minus 30y. Slutparentes. Men 18, 24 och 30 finns ju i 6:ans tabell. Alltså kan vi även bryta ut en 6:a. 6x parentes 3x kvadrat plus 4x minus 5y. Och då ser vi här att då är vi klara, därför vi kan inte bryta ut mer. Om vi vill kontrollera vårt svar så tänker vi 6x gånger 3x upp till 2. Och det är 18x upp till 3. 6x gånger plus 4x, ja, det är 24x upp till 2. Och 6x gånger minus 5y, ja, det är ju minus 30xy. Och då är vi alltså klara. Alltså, faktorisering innebär att man byter ut eller delar upp ett tal i multiplikationer. Och detsamma gäller uttryck. Vi delar upp uttrycket algebraiskt eller numeriskt i multiplikationer. Tack!